Ett. Två. Kör! De är iväg invändigt med ett One of Us. Där bakom följer två Stinas Blaze. Utifrån kommer nummer fyra GK Tetris och pressar. Fyra GK Tetris tar hand om kommandot. Vi har där ute i banan också med sex Casino de France. Vi har invändigt om den nummer två Stinas Blaze. Längre ner i tredje fem True Gift. Vi har där fram invändigt sju Mogge Hall. Galopperar Trogift in i svängen. Vi har på ett Moggehåls utsida med tre Noras Princess. Vi har där också på innerspår med nummer 14 Jetline. Där finns i dennes rygg Mr. Charming som har nummer 15 Klåse bakom sig. 500 meter 16,5. Längre ner på innerspår finns 13 Rekorda Mok. Där finns också 12 Listas Titanic. Baron Etoile avslutar. Det gör nummer 10 Alls Charmig Flicka. Men längst fram GK Tetris som strax kommer upp till 1000 meter. Casino de France är på utsidan i rygg på ledaren One of Us. Stinas Blaze i andra utvändigt bakom där Noras Princess. Vi har invändigt med Jetline. 1000 meter på nummer 4 GK Tetris avverkades på en 15,8 braklös i grejerna. När vi nu ska ut på slutvarvet GK Tetris Casino de France där bakom One of Us Stinas Blaze. Längre ner Camogie Hall tillsammans med Noras Princess. Vi har där invändigt också Jetline, Mr. Charming, Rekorda Mok, Brown Etoile som påbörjat ett avancemang i tredje. Drar med sig nummer 12 Listas Titanic. Där bakom också i ett andra spår med Dals Charmy Flicka. När vi nu går ut på den sista borta långsidan ut för angrepp då Stinas Blaze. Fram där emellan hästar ser vi med Noras Princess. Det är ett välsamlat fält som nu har avverkat 1500 meter tempot 15,6. När vi nu strax har de med 500 meter kvar. Stinas Blaze går snabbt fram upp utvändigt ledaren. Vi har där på utsidan i rygg på ledaren One of Us. Provar i spåren gör Baronet och all Mr. Charming. Vi har instängt läge Jetline Klåse. Vi har i spåren också Listas Titanic med Dals Charmy Flicka. När vi nu har de med 300 meter kvar har vi GK Tetris där framme Stinas Blaze. Letar lucka ett One of Us som nu har fått fritt spelutrymme. Framme invändigt Mogge Hall. Vi har också där bakom Jetline. När nu har upploppet kvar med nummer 4 GK Tetris. De provar på utsidan Stinas Blaze. Vi har invändigt One of Us. Men Niklas Andreas Hammarström sitter lugn i båten. Vinkar hem till publiken. Vi har här in mot mål nummer 4 GK Tetris.